det vi ska göra här idag är att prata om flera saker som är bland de viktigaste som finns, nämligen att, eller i dagens samhälle. Fokus idag är på kompetensfrågan. Det går inte en dag utan att man slår upp tidningen och läser någonting om kompetens och kompetensförsörjning. Så det ligger liksom mitt i den dagliga agendan. Den nästa sak som är spännande här, det är ju den regionala nivån. Här kan man ju säga inom kompetensförsörjningen att verkligheten har gått liksom aningens fortare än den politiska organisationen, utom här i Västra Götaland, och där man har en region på riktigt, eftersom den regionala nivån är oerhört viktig i kompetensförsörjningen. Tittar vi på regional nivå, samma typ av litteratur nu då. Man har utgått från data från Arbetsförmedlingen, arbetskraftsundersökningar och sådana saker. Det är lite gamla grejer, men det här tittar då på olika regioner. Hur duktig är man på matchningen utifrån det här perspektivet? Och sämst är man i Blekinge. Det är noll där. Va? Den är liksom nollad skalan på Blekinge. Där har man störst problem med matchningen. Och det här diagrammet är väldigt intressant och liksom stämde inte riktigt med mina förväntningar när jag såg det, måste jag säga. Det här säger ju då att i Stockholm, Västra Götaland och den typen av regioner har man större problem med matchningen än till exempel i skogslänen. Ju högre kurva desto bättre är man alltså på matchningen. Och det här är lite att fundera på. Man har ju kanske trott och tänkt sig att ett dynamiskt, pluralistiskt arbetsliv, näringsliv skulle betyda att det här fungerar bättre, men det gör det uppenbarligen inte. Det första är en historia om hur man i Tyskland i samband med Versaillesfreden efter första världskriget var tvungna att skära ner sin militärindustriella produktion. Då hade man plötsligt en massa ingenjörer som var specialiserade på aerodynamiska designer och liknande som var tvungna att hitta jobb någon annanstans. Men de ville ju ha arbete, och samhället ville väl kanske också att de skulle få arbete inom nya verksamheter, men där de fortfarande kunde vara produktiva, där de fortfarande kunde utnyttja en del av sina förvärvade kompetenser. Och den kompetensen kan sen vara förvärvad genom utbildning eller genom erfarenhet. Det bryr vi oss inte så mycket om just nu. Men då var det i varje fall så att en hel del faktiskt av de här ingenjörerna kom att arbeta inom annan verkstadsteknisk industri och framförallt inom bilindustrin. Där man kunde använda de här kompetenserna som man hade när man byggde flygplan till att göra till exempel såna här tjusiga bilar som var väldigt state of the art vid den tiden och kunde köra snabbt och allt sånt där som bilar uppenbarligen ska kunna göra. Det viktigaste är att det här är ju ett uppdrag som är en av de absolut bästa uppdragen som finns inom det här kompetensförsörjningsområdet, för det adresserar ju exakt de viktigaste frågorna, det här med hur man analyserar vilket kompetensbehov som finns och hur man kartlägger den tillgång på kompetensförsörjning som finns och hur man matchar de här. Så att det är väl ett av de viktigaste uppdragen som finns. Vi hörde Nils berätta om att företagen idag anger kompetensförsörjningen som det största hindret för tillväxt. Och det gör också regionerna. När jag träffar regionerna idag så säger man att den största utmaningen för oss, det är kompetensförsörjningen. Ena stunden kan man ju sitta och vara frustrerad över ett regelverk, men samtidigt så har vi ju via kompetensplattformarna och under diskussionen här idag tycker jag blivit mer övertygad om att vi behöver en struktur och vi behöver en regional relevans, och vi som finns i kommunerna eller jobbar på Arbetsförmedlingen eller jobbar ute i näringslivet måste liksom på något vis gå åt samma håll, och helst ska vi ju då peka ut branscher också som är relevanta för den här regionen, så att det finns ju väldigt höga krav på oss att vi kan bli överens om en helt ny struktur. Då kan vi naturligtvis bli bättre på att tala om att här finns det jobb, här finns det jobb, men ärligt talat så är vi kanske inte de bästa spågummorna och gubbarna heller att veta var finns jobben. Jag brukar ta min yngste son som exempel. När han var ungefär 4,5, ungefär 5 år, så tyckte han att det var dags att få en egen dator. Ja, det fick han ju inte, kan jag säga. Men när han började förhandlingen hemma så frågade han då: mamma, hur gammal var du när du fick en egen dator? Tänkte jag, yes, nu är jag hemma. Det är inga problem.
Så jag sa, ja, så har vi, jag var nog 25 innan vi köpte den. 25, då är man ju nästan, ja, ni förstår ju själva. Ja, det förstod jag. Det var ju, men så sa jag, det fanns ju inte datorer när jag var liten. Och så, men, nej. Men hur kom ni ut på internet då? Alltså att det inte fanns datorer, det kunde han köpa. Men att vi nu går omkring med väldigt avancerade teknikprylar i våra fickor och använder dem dagligdags, det kunde vi inte drömma om för bara 5-10 år sedan. Så att det här händer ju oerhört fort, och därför så tror jag att vi måste ha ett utbildningssystem som både gör det möjligt att välja en inriktning, att välja om och att faktiskt då stå ut med att vi kanske har en väldigt hög andel högutbildade. Men framförallt måste vi se till att öppna dörrarna för dem som ännu inte har kommit in. Ja, jag tycker att Västra Götalandsregionen, det är kul att vara här, för att det är faktiskt väldigt ofta jag använder exempel härifrån när jag pratar i Stockholm, för jag tycker att det görs väldigt mycket bra, inte minst här på universitetet. Så att det känns egentligen rätt konstigt att jag ska komma hit och prata här, därför att det brukar vara så att jag använder exempel från Västra Götaland när jag pratar på andra ställen. Bra. Tack.